Det var nog många som hade åkommit tillbaka till den där pandemin på att man just. Ja, men i Uppdragarborna hade jag sagt att det var ett brandtal. Jag tänkte att jag skulle ge en kvarn. Det får ju hopp till ett brandtal också, men det kan man ha. Jag ska bara säga att det som har kommit, man vet kanske inte om jag har vänt eller katalan. Till exempel har vi, som jag har det här, Johanna, den kommer ni att träffa ljusfolket. Som finns någonstans i flaggarna, eller hur? Jag har en massa papper här. Jag blev ju nervös när jag skulle stå här. Fil Nordkorre kommer ni att träffa Johanna, sa jag hemma. Jag också kommer hit och sen vet jag inte om det är någon annan ska absolut upp och komma. Sankt Hill som har ni varit med också. Jag får inte ha frågan, men de vill inte. Att jag skadar lite på handen, det beror på att jag har en kille som heter Parker. Och så fort han är nervös så tar han över lite. Jag brukar säga till honom att lugn är det. Och så ska jag tala om för er att jag har gått på toaletten och kräkis eller något annat. Så finns det en i trappuppgången där. Det finns en på andra sidan gatan där ute. Min hjälp var så klarade det här med diakonin att få upp hemma till den verksamhet som diakonin är till för i vår kyrka. Vi hjälper folk i nöjd och ser lite på den grejen. Och vill ni göra det så ser ni att salmarna är lastigt alltså konstigt. Men det är precis vad de ni behöver. Och om ni vill sätta in det får ni faktiskt bestämt själva. Skulle det vara så att de inte håller på med sånt, så finns det till och med så att de bort som de lägger det man vill i. Så är det. Helt välkomna hit och hoppas att det var en jättetrevlig kväll. Och det är fantastiskt att ni har vinnit var solen. Solen inte fick stå kvar där med när ni gick in och lyssnade på det här. Så välkomna ska ni vara och nu ska vi väl se om vi får ett varusko från nästa punkt på programmet. Jättefint. Eller hur? Ser du det? Nu ska vi göra en liten sida in på piano här.
Utan vad det handlar om, det är att vi är på väg hela tiden, steg för steg, bit för bit, så är vi på väg till det rätta, till det goda, till det levande. Höger. Den andra sången, den dog 1982. I en aula i en förort i Stockholm. Det var Birgit Friggebo som dödade den. Och det är ju fruktansvärt hur långsinta som det var. Det är ju fantastiskt bra låt. Och Isha Nubekan. Efter det. Det är bara Carl Bildt som har sjungit den på toaletten. Annars är det ingen som har sjungit den. Men nu ska vi ta tillbaka den. Det är den värld. By and by, över. Och we shall overcome. Och i alla fall till we shall overcome, det behöver ni inga texter. Det här behöver ni vara på. Får vi alla svar. Sen kommer ni här i texten. Det här är också Patrik Silver, Ekes våta dröm. Det är svårt att förstå. Yeah.
Thank you.
Det väcker mycket frågor i mig om vad det innebär att vara människa
minns så att den läser, men det är ju helt roligt. Det är vad ska man säga? Många så berör vi varandra när vi möts på olika sätt. Jag satt och funderade på Emma, att jag träffade dig förut. Jag tror att du var med i en förening som heter Kulturoma. Det är ju en millennieskifte. Det var jag också med, så att jag satt förut. Ja, jag tänkte också bjuda på en sån här dag. Emma kommer om att vi ska minnas att änglar finns. Och jag tänkte att jag skulle sjunga en sång som heter just Änglavakt. Som handlar om att vi andra kan faktiskt akta på varandra, ta hand om varandra och gå igenom varandra. Och här ser jag klipp också, jag känner att jag har det. Jag kommer alltid vara.
tänker att man, det här med hjälpefolk i nöjd och hjälpefolk som har betalat i den här kyrkan, mycket mer än det bara det kyrkliga, utan det här omtänksamheten med människor som behöver hjälp och som är mer tacksamma att säga ensam. Då är det verkligen i vi där som volontär, vad kan göra? Jag kan egentligen inte göra det på ett skit, så då fick jag göra det. Och det är underbart att få vara med här. Och senare idag ska vi ta det hårt in i den här kyrkan och i den ekumeniska verksamheten. Så hör av er, det finns alltid som att få frivillighet där och få vara med gärna. Men nu är det någon annan här. Jag vet inte vad det heter. Philip Wood heter det. Det är världens bästa kvar, så nu ska vi vara med. Varsågod. Thank you.
dag då. Jag heter Per och jag är en person som faktiskt lever mitt andra liv. Jag skadade mig för så gott som 20 år sedan. Så det här kommer bli väldigt spännande. Först sjunger jag faktiskt en gammal sång, 25 år eller annat. Och sen sjunger jag en ny sång. Ett år kanske. Jag har lite olika saker att bjuda på. Vi börjar med att solen slutar skymma och sen kommer också allt som är bra. Så det är lite... Ja. Saknar dig mer och mer.
på man har glasögon. Vi har vår och jag har en liten slins och det är på det ögat så jag måste bli det. Fan att jag glömmer texten, men det kommer man inte göra. Det gör man. Man tycker man kan men så glömmer man den. Jag och Monica, vi har kommit i kören ganska många år tillsammans. Och sen så började vi någonstans för 4 år sedan och tänkte att det skulle vara så spännande att kanske testa på att sjunga någon duett med Sara. Och sen då var det jag den här fantastiska låten på en minneskonsert faktiskt för Josefin Nilsson. Så vi ska sjunga en låt som heter A Safe Place to Land. Som egentligen originalversionen, vad jag förstår, har utsetts av Sara Perrey och John Legend. Room for your bed, hope is all.
Vi har en styrka av den här fantastiska som är eftermiddagen. Solen skinner inte upp och det blåser lite kallt, det är varmare än det är i hjärtat. Som ni har hört så behöver vi hjälp. Vi behöver besöka det, vi behöver komma någon, men vi behöver hjälp med det arbete vi gör för de som behöver. De som är resten eller de som är ensam eller de som har det här är det vårt flötskriv. Och de som tror och de som tvivlar. Vi har fått exempel på alltihop. Och sen har vi det där fantastiska just chandet. Till och med hundar är välkomna. Hundar och gubbar? Nej, hundar. Till och med hundar och gubbar. Ni är välkomna allihop. Och så kommer ni ihåg det där psalmnumret. Det kan vara ett viktigt bidrag. Det står lite på den där. Swish. Swish. Psalmerna. Thank you.
som en fånge som just har släppts fri. Som ett sanningens ord i det tid viskar amen. Som en unge på flykt med sin mor, med sin mormor och sin lille bror, som har lämnat det här. Thank you.
försök. Det går inte att få hit någon. Just det. Tack.